Det världspolitiska läget är spänt och säkerhetspolitik har blivit en het potatis. Men vad betyder det här för Finland, Europa och också Åland? Det kommer vi att diskutera 8:e i 5:e i Mariehamn. Medverkande är bland annat från Europaparlamentet Nils Torvalds och Kristoffer Fjellner och riksdagsledamot Mats Löfström. Kom med och ställ frågor. Samma eftermiddag arrangeras i Maxinge köpcentrum ett seminarium om hållbar utveckling. Varmt välkommen!